bussen har gått då? 37 600 mil. Nu är musikquiz för första gången på väldigt länge i turnébussen. Simon, är det Roger? Vad säger du? Nu dansar jag på barn. Nej. Då säger jag West Coast Riot. Ja, det är lite sant att dessa banden var där. Men det är liksom inte det som är poängen här. Nu får ni tänka lite. Ja. Men nej. Ja. Nej. Inte riktigt. Det är nästan rätt. Nej. Får jag ge en ledtråd eller? Ja. Nej. Ja, det är folk som räknar fel. Roger. As time goes by, as cost. Ungen. Karkas. Du får poäng. Vad? Tål. Ja. På sätt och vis, ja. Ja, det var ju någonting med det att göra. Ja. Temat till grädde. Ja! Temat till grädde, Thomas på poäng. Ja! Ja. Det var bra quiz. Man kan få gissa. Jag har ett tema till där. Se om ni kan ta den då. Nej. Ja. Jag får lagpoäng. Det är Pokémon. Det är roligt. Den tar vi. Vad har ni gjort? Vi har krigat ner Stockgym. Krigat? Ja, men alltså det var det röda laget som hade det här Pokémon. Jag satt in en Snorlax och Cassandra satt in en Blissey. Här blir det nog lika svettigt som i Växjö. Jag simmar, vi har vi och vi har vi.